Og så til nyttårsrøvene til løkmannet. Største avbjøringen vantande folkevokster. Så la sier løkmannen Kaili og Holm Johannesen og i nyttårsrøvesøyene og i gjørskvøldet. Men samstundes asanar løkmaver at løsnene av hese avbjøring ikke i einfaldar, og at tilgångene røkka longre enn eit velskei, så tog må kommande landstyre taka ivr. Han legger tog i nødkjørsrøvene opp til at landstyret, begge sidande og kommande, arbeider sammen ved kommunen, vinnerløyve og borgaren for å skapa folkevøkster. Sambart Hera Rógvi, som boskaparfrøyngur og hever ridstjøtna bókina EXIT Føroyar sammen ved Høgna Reistrup, største avbjørningen i høver i hesen sambandet at få kvinnerna at ståast i Føroyar. Det handlar om att få kvinnor att trivas. Det är ett X och i folkavöxter och det är ett folkavöxter till X-kromosomer och det är helt klart det handlar om att få kvinnor att trivas. Det handlar om att få kvinnor att trivas så att det läggas fler kvinnor till. Det största trobläst är ett kolossala kvinnounderskott. Säger Hera Rógvi vi finn kåpa i sendingene Tøyeren Bakspeil 2012 som var sendt i Útvarpinum i januar. Hera Rógvi nevner eisene at foringar i sambandet via flytta heim til Føroyar en trobeleidje, og så utlendingalågavan ikke tidligere til førisk vidskifte. Det är samfunnet som öliga lite till alltså är öl områden till för så ska näka vån om att komma troblägga med folkavöxet lös och kostnadstöj och så är det öliga områden jag vet så vi det lägger snäpp upp som vi på näga måte kunna och utländiga lokaler har vi en politik som löser några trobläggar som vi alltså inte har. Det är en lokal och en regler som nog inte är till firmos för tant dynamik som det samfunnet bruk för. Säger Hera Rógvi. Landstyrsmævren i Vinnemalen har sett en arbeidsbøk som skal løse trobeleggene og komme vi ut hørseligen oppskåten til løsner og på hendan trobeleggene. Allidet så som så, men vånen til stier. Allidet mellom mannene fyrir som var sikna av politisk arbeidsbøkken kanskje ikke være så forferdelig størst, men vi vånen nå tar så samt om, og vi har haft rastevner her, bare løkmaver, værløkmaver og folketingsompo og politikere. Alle har kappast om att komma fram med och säga att detta är området och detta är något som gärna vi. Så man kan säga att det är en ordentlig sveinarund till att det politiska systemet lyttar sig på det vanliga som har vi av sån slag. Och det må vi bara ha varit tillsikt till att det här färger. Det säger Hera Rógvi vi finn kåpa.